Jag vill tala om till dig som håller på med yoga, som håller på och mediterar och så vidare och försöker finna ditt inre jag som man kallar det. Eller du som försöker få kontakt med andevärlden och så vidare. Du är väldigt farligt ute och du är uppfylld av demoner och du är på väg till helvetet. Det enda man ska göra för att få kontakt med den man ska få kontakt med, Gud, det vill säga, är att be. Det är bön som är det enda alternativet för att få kontakt med andra än människor, om man säger så. Och jag ska ta upp några punkter här om det här med meditera, yoga och sånt som buddister och allt sånt som sådant folk håller på med, hur farligt det är. När du mediterar, när du håller på med yoga och så vidare, då gör du så att du får ett tomt inre. Alltså du tömmer ditt inre, om man säger så. Du bara låter allt försvinna ur ditt huvud, om man säger så. Och det är väldigt farligt. Det man ska göra är att meditera i Bibeln och fylla själen med kunskap. Och inte försöka göra så att man blir helt tom, utan man ska helt enkelt fyllas med kunskap ifrån Bibeln. Meditera när man håller på så med som yoga och så vidare, det går ut på att man ska hålla på att finna sitt inre jag, hur man ska andas och känslor och sådant. Man ska liksom koncentrera sig på sig själv, om man säger så. Men Bibeln säger klart och tydligt att det är Jesus man ska fokusera på. Det är väldigt farligt att hålla på och försöka fokusera och finna sitt inre jag och tänka på sig själv och så och leva för sig själv på det sättet. För att Satan ligger bakom detta tankesättet och det är Satan som gör att man kommer ifrån Jesus på många olika sätt och vis. Men detta är ett sätt, genom att hålla på med yoga och meditera på sådana sätt och så. Det tar en ifrån Jesus och det är väldigt farligt och man fylls av demoner, som sagt. Meditera och så, då det är för att man ska bli mindre stress, att man ska sluta stressa. Men svaret är inte att meditera och så för att sluta stressa. Svaret är att finna Jesus. Och han säger i Johannes 14:27, tror jag det är, att frid lämnar jag mig efteråt er, min frid ger jag er. Inte ger jag er en sådan frid som världen ger, och där ingår det meditera och sånt, utan han ger oss en frid som ingen annan kan ge. Så att det är Jesus som ger friden, det är Jesus som gör gör så att man inte stressar och så vidare. Inte genom att hålla på med yoga och meditera och sådana saker. Viss meditation får folk att tro att de kan bli som Gud. Kommer ett steg högre och högre och högre. Att man får kontakt med andevärlden och så vidare. Och man kan bli som Gud. Och det är den första lögnen som man kan läsa om i Bibeln. När Satan kom som en orm och lurade Eva och så att liksom och att du kan bli som Gud. Liksom det är en lögn. Du är en människa och det är Gud, Jesus Kristus, som är Gud. Och han är den enda Gud, sanna guden. Det finns ingen annan gud än Jesus Kristus. Och du kan inte bli Gud. Du kan inte finna ditt
inre jag, om man säger så, utan du kan finna Jesus och på så sätt lära känna dig själv. Du kan inte få en riktig äkta frid genom att hålla på och meditera, utan det enda friden du kan få, den äkta friden du kan få, är från Jesus Kristus. Jag skulle vilja kalla meditera, yoga och sånt som att fly. Man vill fly från sin livssituation, man vill komma ifrån den och finna frid och så vidare och högre som det heter på engelska, levels, högre liksom steg. Man trivs inte med sig själv, utan man vill må bättre. Och det är fel väg att gå, och söka upp demoner som man gör även om man inte vet om det när man håller på med yoga och meditera på sådana sätt. Utan det är Jesus som är svaret, och det är han man ska gå till. Vi behöver inte manipulera att må bra eller få en frid eller någonting sånt. Hålla på och söka efter det genom med yoga eller genom droger eller någonting. Många som håller på med yoga, de tar ju droger och sånt också. För att det går hand i hand för många, att det liksom hjälper till att öppna upp fler dörrar till demoner. Även fast de inte vet om att de öppnar upp dörrar till demoner, så gör de det. Men det enda vi behöver är helige anden. När han bor inom oss, då får vi frid. Så jag vill tala om till alla er där ute som håller på med yoga och så vidare. Alla ni som också som frimurare till exempel, som försöker bli upplysta och så vidare, som det kallas. Ni är på väg till helvetet, ni är riktiga förlorare. För att Gud är den enda vägen till himlen. Det är han som är skaparen. Det är han som har gett sin son Jesus Kristus till oss, som dog och led på korset. Följer man honom så får man evigt liv. Då går man i ljuset. Det spelar ingen roll om du går med ficklampor ute och en strålkastare i mörkret och säger: jag går i ljuset, jag är upplyst, jag är en frimurare. Det spelar ingen roll, för du går i mörkret på riktigt, och när du dör kommer du brinna i helvetet. Och då kommer du lipa och lipa och lipa och lipa och ångra dig att du inte gav ditt liv till Jesus. Så alla ni som håller på med yoga, som håller på att meditera på sådana sätt, ni som är frimurare, som håller på att försöka bli upplysta och allt, ni som försöker bli som Gud, och alla ni som håller på med droger och öppnar upp dörrar till demoner och så vidare på olika sätt. Man kan göra det här på olika sätt och vis. Ni är på väg till helvetet. Svaret är Jesus. Han ger friden som ingen annan kan ge. Ge ditt liv till Jesus. Han väntar på dig och han älskar dig. Ge ditt liv till Jesus. Gud välsigne dig.